tre. Då får ni galoppera på lite på tre. Rida rakt. Bra, tre. Bra, då tar vi sexen. Sen måste ni verkligen samla och ta ut hela vägen. Använda vägen. Ja, där är fint. Samla, samla, samla. Ett språng till. Ja, super. Bra. Där är bra. Bryt av till trav och trava lite låg form.